God morgon. Jag har alltså spelat in 4-5 vloggar. Eller spelat in, jag har börjat. Och sen så har jag liksom inte gjort klart dem. Jag är väldigt så självkritisk. Och men gud, det här kan inte jag lägga upp. Så jag har alltså börjat 5 vloggar. Men idag tänkte jag faktiskt verkligen vlogga. Och nu har jag lovat mig själv. För jag måste börja, eller måste jag vill börja med min YouTube. Det är väldigt kul. Idag är bara en vanlig dag i mitt liv. Klockan är 10:08 och jag har suttit här sedan kanske 5:30 och jag har jobbat och druckit kaffe. Och nu ska jag öppna upp min mail och sen ska jag träna. Idag ska jag vikta iväg på ett möte. Ja, bara en vanlig dag i livet helt enkelt. Alltså kan vi prata om det här ljuset i vårt hus och vädret i England. Golden hour. Jag ska göra en till kaffe. Vi håller på att göra om här hemma. Så nu kommer ni också se så här före. Och sen kommer ni se att typ, nästa gång jag vloggar kommer jag helt nya möbler. Jag drack alltid svart kaffe förut. Men sen jag var gravid så kan jag inte dricka. Det blir liksom för starkt. Och nu kommer folk vara så här. Man får inte dricka kaffe när man är gravid. Jag dricker 2 koppar om dagen. Och det kommer jag göra bara. Nu ska jag koka ägg. Ut idag. Ja, inte så stor än. Jo, så att vi håller på att göra om och vi la en beställning och sen fick jag så här panik och bara nej. Alltså det blev lite för över våran budget. Så att då gjorde vi om. Så att nu har vi börjat lagt beställningar. Och här ska vi ha en ny soffa. En stor blå soffa. Nya gardiner, alltså vi hatar de här gardinerna. Alltså allt ska vara nytt här. Jag tror till och med att de ska, alltså för den här mattan köpte jag, den älskar jag, men den ska de tydligen flytta nu till vårt biljardrum. Så att den kommer inte passa in här, så att jag försökte i alla fall. Men nu ska jag öppna upp min mail och sen ska jag nog ringa Sanna. Vi pratar med varandra varje morgon. Men hon har gäster så det är lite tråkigt, annars brukar jag och mig som Sanna prata i typ en timme. Men ja, nu glömde jag bort att vlogga, det är det här jag menar. Jag skulle precis åka till gymmet. Så bara, just det, vad fan. Jag måste vlogga skiten. Det är ju själva poängen. Och det börjar bli riktigt kallt här nu, vilket är så mysigt. Så man får äntligen ha på sig jackor och sånt där. Solbriller på. Musik på. Min nya favoritlåt är All I Am med Jess Glynn. Den är så jävla bra. Nu kör vi. Hemma från gymmet. Och nu ska jag göra ett ryck. Göra mig själv vacker. Jag dricker en proteinshake med... Gud, man kanske inte får dricka proteinpulver när man är gravid. Ja, skitsamma. Varför skulle man inte kunna göra det? Alltså det är en sån här organisk, ekologisk, vegansk. Så det är inte en massa skit i. I alla fall vanilj och sen mosar de i en banan. Väldigt gott. Så det är, jag ska duscha nu och sen sätter jag igång den här dagen. Klar! Voila! Jag har ju väldigt problem att klä på mig nu för tiden, men det blev en vit t-shirt och ser man, gravidjeans. Och så har vi klackskor, väska och någon kofta. Jag väntar på Viktor, klockan är typ 1 nu. Jag blir så andfådd, ni får ursäkta, men jag kommer vara andfådd nu. Alltså det är... Men jag upplever att det blir bättre i alla fall. Men han är på väg tror jag, men klockan är 12:30. Men jag tänkte... Vi ska äta lunch. Jag ska ta upp lite falukorv till mig. Här hade jag tänkt. Rå falukorv.
Jag tror inte att det finns något bättre. Sådär. Och så tänkte jag lägga mig i soffan nu en minut. Och bara chilla lite. Alltså jag har varit alldeles för mycket på min jobbmail, min telefon. Det har varit så 100 grejer konstant. Så nu ska jag faktiskt chilla. Innan det här mötet vi ska iväg på. Och jag har varit lite mot. Och så ska jag äta min falukorv. Och kolla på YouTube. Så här är det jämt i mitt liv. Jag är alltid för tidigt klar. Det är bara så trist när man alltid är för tidig. Alltså jag ringde Victor nu och han bara, alltså jag är inte hemma för en timme. Alltså, och nu sitter liksom folk och väntar på att vi ska möta. Sen visste de ju i och för sig att vi kommer efter Victors träning, men ändå. Så jag tänkte göra en kaffe. Sen har jag lagt upp nu på Instagram så här, ställ en fråga. Och då tänkte jag att jag gör lite av det i vloggen. Så att jag svarar på lite frågor i vloggen. Och så. Först ska jag göra en kaffe. Nu kommer folk se vloggen upp här. Så du har redan druckit kaffe idag. Du sa att du bara drack 2 koppar. Idag råkar det bli 3. Så kan det gå. Alltså jag har fått en grej för förlossningsvideos. Så här har vi en. Jag tror jag har kollat på hela nätet förlossningsvideor och så gråter jag jämt. Alltså hörni, det här var jätteroligt. Jag har fått så mycket frågor. Och sen väljer man ju till bakgrund. Så nu måste jag hitta en bröllopsbild här. För folk frågar om en video från bröllopet. Och det kommer det ju komma. Jag vet inte, jag tycker det är nice att jag tar så himla lång tid för allting. För att jag kommer aldrig förstå med någon som gifter sig och så dagen efter lägger man ut. Alltså det, för mig var det typ halva grejen. Att det bara var jag och Victor som, och våra nära och kära. Men nu kommer videon komma upp. Nu har jag för fan gått ett halvår typ. Så nu är det väl dags. Nu blir jag så här. Jag fastnade med alla frågor. Han har tutat 85 fucking gånger. När folk tutar då blir jag helt tokig alltså. Ja, nu skriver han också. Vad skriver han då? Det är mycket nu här. Nu ska vi iväg på lunchmöte. Ska du kunna gå på möte med mig? Ja. Kom igen nu. Kom igen nu. Det har varit ju stressigt ändå. Ska du skämmas om jag vloggade när jag kom in på restaurangen? Ja. Skulle du? Men skojar du? Det är ju ett möte om sociala medier. De kanske bara, här har vi henne. Hon vi ska jobba med nu. Vad ska vi äta? Jag äter Jaffa Kitties. Du var med min vlogg. Vad är det? Det är min vlogg. Det är sånt som åker upp på YouTube-kanal. Vad är det för? Är det på YouTube? Var det live? Du går rakt upp till YouTube där. Är det finns att Victor? Är vi på YouTube nu? Är det live eller? Nej. Ja, men det kommer upp på några dagar. Det är så här det måste vara älskling för att jag ska kunna bli YouTube-stjärna. Då måste man göra så här. Så vi kollar vad jag har fått för frågor här på min Instagram. Bästa raggningstipset. Oj, hur raggade jag upp dig? Det tror jag, det är att ta för sig. Att våga bjuda ut och våga liksom skriva först. Hur gammal är du, Maja? 24. Vem friade och hur? Victor friade. Favoritsnus. Grov. Grovvit. Grovvit. Nu är jag med. Oj. Är du född 94 eller 95? 93. Do you have any siblings? Yes, a bigger brother. Bigger brother. Vart är du mest kittlig? Kenan, vart är du mest kittlig? Kittlig? Under fötterna. jag är inte kittlig. Du är faktiskt inte kittlig, så att... Nej. Do you like Brazilians? Yes.
hur går det med lägenhetsletande till Stockholm? Åt helvete. Den växer ju. Det är en räv. Det är Hedvig. Hedvig. Men det är bra för jag tror att de äter upp våra mus. Mm. Så Hedvig får vara här. Tror ni att hon hade sprungit in om man hade öppnat dörren? Kenan, ska vi laga middag? Vet du vad vi ska laga, Kenan? Panerad kyckling med tzatziki, ris och sallad. Varför ligger det ett par strumpor i vårt kök? Det är verkligen frågan. Nu lagar vi mat. Oj, jag hade sånt i huvudet. Jag har hållit på för mycket med datorer idag. Fan. Kokain och datorer. Får den att se ut så här. Ja, inte för att jag knarkar, men... Hade du tyckt att det var lite obehagligt? Ja, jag kollade. Först hörde jag det. Det var lite obehagligt. Jag stod i kylen och pratade med mig själv. Ja, det var sjukt. Jättekul. Det skäms lite när jag vloggar framför dig. Jag är typ rädd att du snart kommer bara, nu räcker det! Vi ska alltså göra panerad kyckling med ris, tzatziki och sallad. Först sätter man på ris. Riset är alltid på först för jag tycker att vi kan stå där hur länge som helst. Vi bara går då, det är så kletigt det är. Och så tar vi fram kyckling. Det är jättelätt, det man gör är att riva parmesanost. Man har ströbröd, ägg och kyckling. Och så doppar man det som när man, vad heter det, marinerar. Alltså man lägger i ägg, ströbröd och sen parmesan. Och så steker man det och så gör man tzatziki i sallad ris till. Alltså det är så gott. Jag kanske ska starta en cook show. Klara. Vi har sallad. Vi har tzatziki. Gjort från grunden, Kenan. Vi har kyckling. Och ris. Och nu avslutar jag den här vloggen. Nu ska jag ha en ledig kväll. Jag är helt slut av det här. För fan. Så tack för att ni har tittat. Och glöm inte att prenumerera, grabbar. Prenumerera nu. Viktor. Prenumerera.